Vi tar som du lärde dig nyss. Bra, en till då. Du vet när man gör bakåtvolt, stå på händer och hoppa tillbaks. Nej, oj. Testa igen då. Snyggt. En till. Hoppas det är långt upp och så är du så här upp och ner och sen landar du på händer och hoppar tillbaks. Det är enkelt. Men jag kan det inte. Och nu slutar vi.